Men det nästa vi för hit att det således omgjort av bäge fördomar och lögnedomar. Det då rätt då. Bäge vi själva och samhället sätter krav till hur vi skulle leva och vad vi förväntar av oss. Men det är inte alltid att tingene gänger akkurat så att som vi hade väntat. Välkommen hit. Tack för det. Sonja, du har varit gift och har annars fjäsat vid mannföljtjejsene i flera år, men så gärna fanns du det av att du var lesbisk. Hvordan gick det för dig? Det var med när jag bodde i Skottland. Jag har varit gift i cirka 2 år. Då vändes horen lika som från mannföljtjej till kvinnor. Det började bevusst för mig. Och så när jag månadsrötene så spräckte jag som samkänt och blev så skild på en av vägen. Men I var du äsne i just här perioden? Ja, men Jack och Ives när man är och jag får så till rådgivning och då säger som rätt länge vi prästen som är här nere. Och det är hon knappt en dag en säger med så Sonja, nu måste du göra kvart du attlar. Om du attlar fortsätta vi är gift, eller att du attlar att leva som samkänt. Du ska inte alltid att Anna är värre hit, men du kan inte göra bäge. Okej, det säger prästen mycket. Ja. Så det var liksom slå mig anledning så för jag hem och jag har bestämt att det grät när jag drömmer och så när det är skötne så hej det liksom till jag gärna. Men härifrån och så till att jag gick det sen jag då. Och så skulle du ju fortälja det för föräldrarna och vinnarna sort. Hur var det att fortälja det för föräldrarna? För föräldrarna var det rättligt roligt. Det var så jag vanligt det veckor sommarkväll i Fugglafjärden. En för juldemånad alltid. Jag vill så vi ute kväll och te kom hem så söt föräldrarna uppe i boja och så blev vi tvingade ner henne soffa. Det var så att jag var gal. Det var inte lite kyla mer akkurat det då inne. Och det fick så att mamma min fick så tvingade ur mig. Tack väl det. Det var ordentligt roligt. Ja, hur tog det till? Jag var kört om det är rätt för jag tycker att det och liksom runt mamma hade bestämt för att jag slår det henne sen tror att det bara en fasa och hon helt att jag hade ganska ringt upp era matar och tog helt det till. Men det skulle nog för att komma i och annars var det öde skälka ju allt inte så grulligt glad. Men det skiljer ju alls inte. Så var det var det. Ja. Och pappan alltså reagerade i mest. Mamma den pappan. Ja, jag hade bestämt att han får grina eller också. Det hade han får bara grina och allt och det var simpelt för längt ute. Så det hade slett inte Anna alltså? Det är inte några misstankar? Nej, jag hade hans reaktion med han får grina, han dagar och eller så hade det bästa då kom hem vi här till. Så men det ja, men så gärna så när man är och vi tåsa och skälta och stå gröt och jag vet inte nice. Inte på mig. Jag mamma men liksom det jag skulle testa efter det som gjorde vi fri och nu är det för nu har det gått inte så här då. Och så ser det skulle när man är till liksom vänja sig vid tankar men just det som är för jag vet nu till att vi då hoppas att du ena för finner en försöka och eller en som du vill gå i som du kan leva lycklig som vi resten av livet. Och det är så det bara nu. Ja. Rune, jag tar det sen så över så mot till att finna det alltså det var ju sån här som jag henne att du först tar i förhåll till damer och alltså du tror som alltid vita att du var bäst ja. Ja, så en Jack Badnakarnon. Ta minst är vi alltid hooked om avfälse. Så följande är det man vill inte kännas viktigt på när vi man helder att man vill väl lyckas med henne ja. Jag har inte viktigt nekvar och ta i flott till havn och ta tanke till att nu inte känna omkring här som var samtidigt för Jon och jag tänkte ja, på det 4 blev 20 ta samla mamma på kursen och säga att det var samtidigt där. Men du fortalte först för vinnaren där. Tar du utla? Jag fortalte för vinnföljt som är här var Achan och det tog också 2 år till jag fick sagt det föräldrarna.
Tror jag du tar det inte väl alltså. Nei, jeg vil ha lukka som en sikra bak eller oppbackinga for det først. Og vite hva vi først kommer med å gjøre, ja. Men nu är det så helt okej för äldre. Tror jag inte har varit hemma i en brudlöp i Klaxvik vid en tjejtje. Ikke klaks, altså brytlopp i Kotlafjord kommer Linda og jeg kjekk vi. Og så er brytlopp til siste bare kommer vi kjekk just nu. Okej. Det var samme sommer. Ja, och hur helt du att folk tog det? Altså, min måste ta så fylltjente forvittnar, vite hvor det er, og helt spa, og jo, men halt det at tjekk det fint. Och föräldern så där hur tog det det som tar du fortalt dem det? De var så fylltjente sjokkerade i at jeg fortalte det var sant der. Men de elsker meg lykken jeg sett det. Og at mamma sier for eksempel at hon hoppas ikke at det er på et mening den etter. Som förälder att barnen som är samkänt kan det vara en stor bit jag glömmer. Men för han och Jakobsen kom det att inte som den helt stora kvöckren ta i sonen kom och fortalte jag var samkänder. Han är välkommen. Tack för det. Du har haft värvad av att Jakob var att sända överse i jorden alla banddomarna. Ja, alltså det var han, men jag har nog mer otillvita var hon är att han kanske var samkänd än tillvita var hon. Men jag huxar ofta om att han var så öligen örvisen än hina soncherna. Han trymte ikke sparska, han trymte ikke spela herlig spøl, men hon dante vel å tekna, han har i stor avhåg for søv, han interesserer seg øyelig for klæje og sånn pener ut, og lærte seg pent ut, og at alt rikker estetisk vel sammen. Det var faktisk han. Okej, så tar man det en översen är hindrungen. Ja, det var han, men det var ikke så løs at han nærkant tror jeg ble happa av i behøvs. Nej, Og ingen som sier noe som helst om at altså hvor er du så leis, hvor er du så leis. Du fortalte eisen til konfirmasjonen. Ja, da har han bestemmer selv, vi hadde ikke sagt at han ville ikke lete stå som hine drønkene. Altså ikke via være i svøsten buksen og i kvita og kyrste og i butterfly. Han har kjøpt seg, og det gjør han selv, han kjøpte seg beige, farbare bukser, en rutelkrea svetter og en klatningsjacka som var bordeaux. Og han så knäsant och gott ut. Och ingen säger något. Alltså det var helt naturligt. Nå, men alltså så leis Jakob. Ja. Och det går till jag vet. Fullt ut. Men så kom så tant Davren och han fortalte fyrdekom. Ja. Att han alltså var samkänder. Ja. Då bor han i Danmark och jag var eisen i Danmark tog jag att jag har akkurat varit och fyllt mostermøyna. Hon døde av krabba. Och det var 20. januar i 2002. Og det et tidspunkt som jeg omgang tog for at glemme. Du minnes datoen? Jeg minnes datoen, og jeg for omgang tog jeg glemme dato helt, tog jeg at det som at føre et barn om atter. Tog jeg da fikk han virkelig sin identitet. Og han fortalte det, og jeg fikk ikke sjokk, jeg sier, og det er du helt viser ui, altså, det er det som du er. Ja, sier han. Og jeg ble glad. At nu har han fundet sin identitet. Han har haft den også ringt som ung. Og ja, hvordan tar han hatt ringt? Altså? Ja, han har følt at han var ørvise, og det gikk en tog, og han fann ut av at han var samkjent. Og han har så fortalt det for vindfolket, og han vidtfinget det videre. Og så får de hjem, og 2 dager 18 år ringte han så hjem, og fortalte det for pappa sønn. Og til åkken har det omgang tog i verden vi tar ikke se det som noe ringt eller noe problem. Altså hvis folk kalder at det er et problem, så det er et problem. Det er ikke akkurat problem. Altså vi tar ofte hukse om, vi tar en son som er samkjent, og hvert er så problemet. Altså, du er ikke så det som noe problem. Og ikke skuffe seg helt, så vi ikke blomma og så. Nei, altså jeg har jo kurset så ikke vært skuffet om at nu får han omgang til at gjøre åkken om bøtten, eller han får ikke gjøre åkken et vanlig familieløy. Altså vi mener som så at det er hans løy, og det er ikke akkurat løy. Nei. Og han skal leve et løy, her han være lukkelig, og så er vi glade. Men selv, altså vi stoler honom og hjelper honom alt som vi kunne. Du har omgått finnes ikke avpresser om at det var et eller annet kanskje i oppbellingen som gjør det et eller annet. Du har omgått finnes skulderkjensler. Nei, jeg har ikke haft skulderkjensler. Jeg vet at vi tar givet honom
stol, og vi tar og elsker han, og være som forældre vanligt. Men jeg har hørt, som jeg har sagt, jamen det tror jeg, at han har finnet ørvise opærling. Det tror jeg, at han blev samkjent. Men det kunne vi ikke bruke til noe som helst. Og det kan han helst bruke til noe som helst. Mest jeg tipper er noe til til homofobi i førjen, Sonja? Jeg synes det hvis man tar om allmänt, kjærkje hva man kan løyva seg å si og ikke si allmänt. Det ganske sinter så løs. Folk bjøver seg til å grua det, eller bia for det til at du sjuk og så. Det var ikke sikkert lenge siden at en person ringte hjem til dere og spurte om jeg skulle bia for dere til at så vi kunne bare lekt, eller hvis vi flyttet til, jeg vet ikke om det var Toronto, så det husker jeg. Hvordan reagerer de til folk ringer hjem i sånn tilbud? Jeg vet ikke, man er bare forklare det, man er jo der funnet, og hvis jeg har bruk for hjelp, skal det nok bli om man, men det for meg så går det ikke i hva du er noe som helst, det kjennes bare så rett, så det folk kommer inn og sier at det skal ofte, Nemlig. det er liksom. Men du nevnte du ikke finner noen løgn tilbud fra mannfølge. Jeg skulle ikke ha sagt det. Jo, altså, i framfor utakvalitet, i verskapet, det er ganske gammel, så får man det seg underlig tilbud i særlig kakan. At mye menn vil ha at man skal få høre med damer, at de kan komme vi, eller bjøve det til å komme hjem til en eller annen under den trykant, og det kan si. Det kan være der kjørtlighet. Ulrik, du er ikke som jeg synes omvendt i forhold til det som man pleier å høre, at vi til førjen reker bøsser av landet til Danmark, men du er danskere og flytter hjem. Men hvordan kjennes det å være homoseksuelle i førjen helt to? Jeg har ikke store problemer med det. Du møter ikke nekkel fordommer? Nej, altså. Det kommer an på, hvordan man er. Og da jeg flyttede herop, der vidste jeg ikke, hvordan det var herop. Så man må tage det, som det er, så tage det derfra. Du får ikke noe interessant tilbud? Der er nogen, der ringer, men altså, det kan man ikke bruge til noget. Altså. Så kan folk komme og snakke med mig, hvis det er det. Ja. Men at du har sagt at bøsse til noe som man er, det er ikke noe man bløver, men hva husker du til at du hører om sier letjinger tilbøyene som onkel politikere har? Jeg synes egentlig, det er lidt noget pjat, for det er ikke noget, man har valgt for sjov skyld en afstreger. For så er det nemmere at lade være. Så som Rune, jeg fandt også ud af det i børnehaven. Nemlig. Jeg var til. Ja. Det er noe som du alltid vet. Så det er altid videre. I vores familie er det heller ikke så. For vi er 4 i vores familie, så det er slet ikke så underligt i vores familie. Okay, nej. Du er altså blevet nødt til noen årene. Er det arbeidshelt å være nede i København? Det er det arbeid, ja. Jeg vil bygge nede i Danmark, du kan være til sjølven, du kan være stø her som samtidig kommer, uten at det blir rakket ned eller hukt på en skøvermata, som i førjen. Det er ikke friere. Altså, selvfølgelig at du kan skaffe ut, og bare være til sjølven, og kanskje ikke for skammen eller også hvis du hever drutje og nek, vel også. Men så kan du trekke tilbake uten at nek legger mest til det. Nemlig. Jeg vet ikke, man tar om homofobi, det er nok så ringt til meg å ta som det her, men ofte så er det vel så løs, jeg vet ikke om det passer, de kunne rette det, at altså, folk husker utrolig nek om sex. Ja. Altså, hvordan du bare sier at hva hender da det her er sex? Altså, det er så utrolig mystisk. Som om sex var det eneste og i løgnen. Det er øyelig vigtigt, men det er ikke det eneste. Nej, det er ret. Det er en person. Ja, altså jeg har alltid at folk fokuserer for nek på sex. Det fokuserer ikke på hvordan en gjerrestad til en homoseksuell pære altså virkelig, ja. Altså vi tar lykka gjerrestad som at linje her, Ja. Annars øvelse er til det som hender i sovkammeren. Men altså, det kan man ikke pøyke en person på hvor han er. Hva at man gjør sovkammeren. Nemlig. Ja. Men til skal ha tusen takk for at du ville komme.